Första frågan, då var det liksom att jag kom på precis när Garo Sargs hoppade in. Då kom jag på det Det rätta ropas namnet på tydligen konstnären. Lund är nere. Lund är nere i TV-tablån. Ja. Nu ska den vara igång igen, tror jag. Vad ska vi få fråga? Vi redaktionen, är den igång igen nu, Twitchen? Kan ni... Då ja, skriver de. Ja. Amen. Ja. Men då så, då får ni fortsätta. Ja, Karl den 16 augusti. Så inte någon Bernadotte i namnet. Eller Skatteverket. Vill du ta sista gången? Pripsblå. Har vi för oss att det var. Okej. Styrkan sitter i smaken. Ja, vad säger just det? Sitter i alkohol. Ja. Då på filmindustrierna, där hade ni ju väldigt bra koll måste jag säga. Filmindustrin i Trollhättan, jag visste inte att det fanns en filmindustri i Trollhättan om jag ska vara helt ärlig. Det är där Film i Väst håller till. Jaha, ja. Trollywood, helt riktigt svarade ni båda. Filmindustrin i Lagos, det är ju Nollywood, där hade ni också bra koll. Ni har jobbat på geografin, huvudstäder och så vidare. För det ligger ju i Nigeria. Filmindustrin i Mumbai, det är väl en av de största i världen där efter Hollywood. Bollywood, mycket riktigt. Huvudstaden som tidigare hette Bombay, men har tagit tillbaka ett indiskt namn nu med Mumbai. Så tre rätt till vardera lag. Snyggt jobbat. Sen när vi kommer in på vår käre konung. Så det var, hade vi slagit ihop svaren, hade vi fått det korrekta svaret. Han heter inte den sextonde. Det som Kattbjörn var inne på är hans liksom regentnamn. Jag vet inte riktigt hur det skulle, om man skulle skriva ut det som DENSEXT eller XVI som vi var inne på lite. Han heter Carl Gustav Folke Hubertus, men han heter inte Bernadotte. Åh, Han är upp av med ätten huvudet! Bernadotte, men det är inte hans efternamn. Han har inget efternamn. Kungligheterna har inte efternamn. I Skatteverket så står det bara en liten asterisk. Det är Det bara... bryter egentligen mot svensk lag, men de har undantagstillstånd där. Det är bara Daniel som heter Bernadotte. Han fick Precis. heta Westling eller vad det var i mellannamn nu och så heter han Bernadotte i efternamn. Precis, men Carl Gustav Folke Hubertus var det vi var ute efter. Så inga poäng där. Sen den här kära drycken i silverbägaren. Det var mycket riktigt Pripps Blå där styrkan sitter i smaken. Inte sponsrade kan jag förtydliga. Men ni kan ringa mig Pripps Blå om ni vill prata om avtal. Då där har vi ett poäng till Sarks och Gar och noll till Katjörn. Vad har vi för ställning då? Efter de här frågorna. Ja, efter det här så står det 4 poäng till Bishbjörn och 8 poäng till Sarxistgarinisterna. Nu har ni ju chans att bli av med lite poäng hörni. Vi har kommit till Eriks favoritgren. Bye. Allas favoriter. Ja, det här är ju en av sakerna som Tiger ser mest fram emot. Så att Tigers favoritgren kanske är det vi ska kalla det sen. Men jag börjar direkt med att säga att jag skulle vilja ha kvar Bischbjörn. Och när vi ändå pratar om kungar och kungligheter och sånt, så undrar vi om kungafamiljen. Men ni får ju vara kvar först. Får ju höra frågan först, så ni har något att överlägga om. Men tack för att ni Jaha. hoppade ut. Det var lite högmod här känner jag, att ni vill inte ens höra Ja, frågan och det bara här gå in kan i du då. blindo. Det är i och för sig en ja och nej-fråga så ni kan Jag hade chansa. format Men den här annars var blir ni... liksom direkt på, men yes, absolut. Men har kungafamiljen rösträtt, undrar vi. Det får ni hoppa ut. Jaha.
Oh, var det minuspoäng på den eller? Mm, det är minuspoäng på den här. Det är minus 2 om man har fel. För då är man en idiotbischen. Men annars så är det samma. Man är inte en idiot utan en idiotbischen. Var det det du sa? Ja. Alltså jag tänker så här att det här borde jag absolut vara helt säker på, för att det här tror jag att jag har läst om. Men jag känner också så här att det vore ju liksom typ ett brott mot demokratin om de inte hade det. Ja, alltså de får ju inte ta en ställning politiskt. Exakt. Offentligt, men... Exakt. Men de måste ju ha rösträtt. Ja. Annars, om vi har fel på detta så ska vi skicka in en anmälan till... Alltså det är någonstans. Så att det finns en rimlighet i att de inte skulle ha det också. Men det känns också som en större rimlighet i att de har det. För att ja. Annars så... Ja, nej men jag tror att de har det. Mm. Jag tror att de ja, vi säger det. Ja, de har rösträtt. Ja. Ja, men då flyttar vi tillbaka den andra. Ja, det var lite fram och tillbaka här. Vad tycker ni? Har kungafamiljen rösträtt? Tycker och tycker. Kanske inte borde ha det, men jag tror att de har det. Nej, men jag tror att de har det, men de har aldrig utnyttjat den rätten. Det är någon sån. Så att i lagen så tror jag inte det står. Men det kanske står i deras föreskrift, men det står inte i grundlagen i alla fall. Det är väl vårt svar att de har det. Ni svarar att de har rösträtt? Ja. Mm. Vi hade ju faktiskt en fråga förra säsongen om alla människor i Sverige över 18 har rösträtt eller inte. Mm. Men Jussi, vad säger du? Jo, nej, men de har ju rösträtt. De må sakna efternamn, men rösta, det får de. Så där hade vi 2 korrekta svar och inga minuspoäng än. De har rösträtt, men de utnyttjar den inte. Kungafamiljen går inte och röstar. Mm. De inte. Men vi har försvarar ju... inte demokratin i det här landet. Alltså. Ut med kungafamiljen. Fan vad dåligt. Det är det vi ville säga. Då, ja, kungafamiljen? Nej. Men jag har ju en fråga till. Och nu vill jag ju ha saxistgarnisterna som svarar först. Men vi undrar om det finns vilda tigrar i Afrika. Ja, det. Taskiga fråga. Nu tänker jag inte att en har råkat rymma från ett zoo någon gång, utan liksom lever i vilda tigrar i Afrika. Ja. Precis. Men alltså tigrar förknippar jag mer med Asien faktiskt. Men jag vet, det kan finnas i Afrika, men jag är inte... men jag vill säga, alltså typ Indien... sibiriska tigrar vill jag säga, men jag tror inte att det finns tigrar i Afrika. Vad säger du om inte bengaliska tigrar? Jo, men det är ju Indien. Ja, men jag tänker då kanske det finns de som bara heter tigrar eller heter afrikanska tigrar. Jag tror inte att det finns tigrar i Afrika. Jag vill säga nej. Ja, men jag ville nog också säga nej först. För att det känns Asien. Men... Ja, och du säger aldrig, alltså, du ser ju inte tigrar och lejon på samma ställen. Nej. Nej. Nu skulle vi vilja ha ett svar ändå, känner jag. Ja, vi lutar väl mot ett svar. Ja, men vi säger jag vill nej. Säga nej. Säger ni nej? Ja. Inte in de andra. Ja. Alltså jag är ju säker samtidigt som man vet. Ja, vad är du säker på, Bishen? Jag sa just till Bishen att om vi svarar fel på det här, då kommer jag ju behöva säga upp mig från mitt jobb. Mm. Genomföra flytten av eller liksom
Ja, då måste jag ju åka och skjuta alla tigrar i Afrika. Jag vill att det inte finns några vilda kvar. Men nej, men det finns inga vilda tigrar i Asien. I Afrika. Naturligt. Vi tänker ju naturligt, vi tänker inte att någon har flytt från ett sol liksom, utan självklart naturligt. Mm. Så. Mm. Nej, men då är svaret nej, det finns inga vilda tigrar i Afrika. Säg Jussi. Jo, nej men det stämmer som ni har resonerat er fram till. Det finns inte vilda tigrar i Afrika. Vilda tigrar bor bara i Asien. Och som Hunter var inne på, man ser ju aldrig vilda tigrar hänga med lejon eller så. Eller gar. Olika... Det var jag som sa det, men det är okej. Okay, men alltså just det, Nisse, blandar ihop oss. Just det, blandar ihop oss. Precis, jag ber om ursäkt. Jag trodde, nej men det är väl klart. Varför skulle Hunter gå in och ge er i fokusen? Jag tror det var Snärram. Ja, Snärram. Som Snärram sa. Däremot så har det funnits lejon i Asien. Ja. Det var inte frågan. Nej, men jag tänkte bara att det var lite folkbildande. På den. Men bra folkbildning. Men hörni, vi kan konstatera att idag var ni inga idioter någon av er. Men vi vill också visa ett moment som vi är väldigt, väldigt stolta över. Som vi också till stor del faktiskt gjorde för Eriks skull. Så mycket kärlek till dig nu, Erik. Att för att ni ska få ner blodtrycket lite mellan idiotfrågan och musikfrågan. Så har vi tagit in det nya momentet där ni inte behöver svara något. Ni behöver bara titta på en gullig valp. Erik, vi älskar dig. Nästa gång vill jag dock ha bättre i podcasten. Så det är några sekunder. Slappna av. Titta på en mycket gullig valp. Det här var det första momentet som redaktionen blev klara med. Det tog en kväll. Då bara, det ramlade in valpbilder. Och sen hade vi inte gjort så mycket mer. Men jävlar vad valpbilder vi hade hittat. Prioritering. Det är vi bra på i den här redaktionen. Ja. Nu kommer vi till en annan favorit. Som också kommer vara kvar de allra flesta matcher. Musikfrågan. Och nytt för i år. Som vi tror vi kommer behålla. Är att alla vill fortfarande veta låtnamn. Det är det ni får rätt för. Exakt rätt låtnamn. Men vi har gjort så att den här gången så börjar alla artister eller grupper på F. Ni vet. Är det så att det är ett för- och efternamn så är det förnamnet som börjar på F. Så hade det varit Agatha Christie som sjöng en låt så hade det varit på A och inte på C. Så fyra stycken artister där de börjar på F, artisterna i gruppen. Men vi vill veta låtnamnen. Ja, är alla med på vad som gäller? Ta ett djupt andetag och limpan, take it away. Ja, förstår att det var självklart, men vi skulle vilja ha saxistgranisterna som överlägger lite först. Flytta på bischen istället. Så. Ja, vad hörde ni för något? Jag hörde bara en enda låt. Frank Sinatra, Fly Me to the Moon, hörde jag. Ja, jag hörde inte mer än det. Fan, det där. Nej, var... jag hörde inget. Jag hörde verkligen ingenting annat än den. Det var, jag hörde, alltså, det var något, det var något här kaxig tjej som kom någonting. Get me. Har ni någon kaxig tjej på F? Har man det? På F? Vad kan man heta på F? Ja,
kommer inte ens på något chansa på det. Nej, jag alltså, har inte. Men vad heter för en senatorlåten? Det är låtnamnet vi ska ha. Den heter Fly Me to the Moon. Ja, det sa jag. Mm. Alltså, man kan ju tänka kan lite ni, på F där. Men, några fler grupper eller slå på F som ni vill. Ni har ju fyra gissningar, det blir inget minus liksom. Utan fyra låtar får ni dra till med. Freddie Mercury. Franz Ferdinand. Jag hörde inga av dem. Foreigner. But jag hörde inga låtar. Det är ju jättesvårt. Jag säger inte att ni måste gissa, jag säger bara att ni får. Om ni vill. Vi skulle behöva ha lite svar ganska snart. Nej, alltså I've got nothing. Jag har ingenting. Det här var den svåraste musiken. Ja, det var den svåraste. Med om. Med också. Vi säger en mått och så passar vi. Ja. Mm. Jag tänker att ni bara är lite ovana än så länge. Vi får se, de andra har säkert fyra låtar. Ja, vi flyttar tillbaka dem. De andra tog alla fyra låtarna så sjukt snabbt ändå. Och sen så överlade de lite, men de körde fyra. Hoppas ni också har hört fyra. Ja, för den pressen. Vad härligt det känns att komma tillbaka till det. Vi har en som vi är säkra på. Och det är Fly Me to the Moon. Med Frankie Boy. Och sen har vi liksom bara spånat artister på F. Och jag tyckte att jag hörde Feven, men jag kan inga låttitlar. Jag kan inga av hennes låtar. Så att då svarar vi Backa bak. Det är kanske fel. Mm. Feven vet inte. Och sen så gissade vi och så tänkte vi att det kanske kunde vara Fleetwood Mac. Och då säger vi att det var Rihanna. Mm. Och sen så tänkte vi att det kanske var Foo Fighters. Och då har vi ingen... Kan vi dra ett förslag? Fan, det gick ju en låt på MTV typ konstant. Ja, ah, exakt. Vad fan hette den? Ja, han stod så här på en bro och var ledsen liksom. Ingen Feverlåt och ingen... Eller ni tog en Feverlåt, ja. En Foo Fighters-låt hade inte något... Jag tog en låt som jag inte vet om det är Feven, men det var bara... Nej, jag vet inte. Nej, vi passar. Men Limpan, har vi ett facit? Let me play among the stars. Let me play among the stars. Jaha. Här hörde jag inte av. Kom igen. Det är Västerås. Ja. Men Sarks Feven är en ganska kaxig tjej ändå. Ja, det var väl en kaxig tjej ändå. Alltså jag känner igen alla de låtarna. Jag hörde ingen. Vad var det för låtar? Det var... Vi berättade också att Hunter ljög. Vi hade inte alls alla fyra. De svarade en. Men jag, mycket Feven, det var det ju. Helt Gud, klart. Och det var de 10 budorden vi hörde. Feven kanske kan göra en comeback. Ska vi slå en signal, se om hon vill. Det är ett samarbete kanske. Sen som ni upptäckte när vi gick igenom det hade vi ju Fronda, Rullar fram. Missade ni båda. Frank Sinatra, Fly Me to the Moon. Det hade vi alla koll på. Och till slut Foo Fighters med The Pretender. Mm. Snyggt av Bishbjörn då att ta 3 stycken artister av de här 4. Precis. Var riktigt snyggt. Men, tyvärr men det var inte artisterna vi ville ha.
Det är där vi har varit hela kvällen, känns det som. Väldigt nära, men inte riktigt. Det finns mycket grejer kvar. Vi har ju nu kommit, vi går vidare till lite vanliga frågor igen så ni kan slappna av. Och Frank Sinatra som ni alla tog var ju en del av The Rat Pack i Las Vegas. Råttor är ju kända att vara de som lämnade sjunkande skeppet först. Brittiska Ostindiska kompaniet seglade ett skepp till Boston den 16 september 1773. Som förstördes av amerikanska patrioter. Och det är något som senare kallades tebjudningen i Boston. Eller The Boston Tea Party. Men just det, du kanske behöver hjälpa mig med ett uttal här. Vilken färg har teet? Sencha? Är uttalet? Sencha. Ni får en stavning sen. Liksom många andra traditionella produkter har grönt te sagt kunna förebygga och lindra en del sjukdomar. Däremot kan alkoholextrakt av grönt te vara riskabelt för levern och bör undvikas enligt Svenska Läkemedelsverket då det kan leda till allvarliga skador och död. En som inte brydde så mycket om att han dog och därför gjorde sin egen alkohol var ju Jesus. Men vem tvivlade på att Jesus egentligen hade uppstått? Och för att kontrollera huruvida Jesus var vid liv så kanske han blev lite petad på. Och därför så undrar vi vilken sport där man ändå får peta kanske lite men på varandra kallas ibland de åtta lämmarnas sport. Och just hjälper nu. Vilka är det vi ska få lyssna på? Nu ska vi få höra Bischbjörn överlägga. Jag skyller på vinet. Jag har i alla fall en fråga som passar mig som har jobbat 3 år med att sälja te. Det är ett grönt te. I alla fall. Och tvivlaren är ju, det finns någon sång som går typ, tvivla icke, Thomas tvivlaren. Mm. Hoppas att det räcker. Eller ska jag bara säga Thomas, han kanske inte hette tvivlaren i ett namn, så jag kanske inte ska säga det, för då kanske det är förlåt. Jag räcker med Thomas, det räcker med ett förnamn för oss, vill jag säga. Då säger vi Thomas. Då säger vi Thomas. Mm. Ganska sällan tvivlar den ett efternamn. Tråkigt om du döpte det. Tvivlar den inte mig till nej, men inte mitt efternamn. Nej, men ska se. Sportfrågor brukar inte vara så poppis i den här frågesporten. Men är det det hos er? Mm. Nej, det är inte. Men alltså okej, okay. I vilken sport kan man ha så 8 lämmar? Alltså jag tänker att det är 2 personer som utför den. Mm. För att liksom, i bästa fall så kan man ha 5 lämmar som en person. Eller jag menar i samma fall. I bästa fall har man bara 4. I ett annat bättre fall så kan man ha 6 lämmar. Det är 2 kvitter, kapten. Nej men gud. Men jag tänker att då är det ju någonting där det är 2 personer som jobbar med båda. Eller 4 personer. Ja men som bara skulle jobba med benen eller bara med armarna. Men både och. Nej men armar och ben är ju lämmar. Så att en person har ju 4 lämmar. Och då är ju 2 personer. Ja just det, fan. Lämmar. Jag tänkte att de är bara 2. Och då tänker jag att det är någon sorts. Alltså jag tänker typ brottning. Alltså. Ja. Eller liksom någon. Mm. Okej, vi har brottning och. Typ vilken kamp som helst. Eller liksom typ. Ridning. Det är inte dumt. Det är inte dumt. Jag har aldrig hört om ridning. Nej, men det låter inte konstigt. Men nej, det känns ju mer som en så här kroppskontaktig. Alltså, vi har brottning och sen så finns det. Vad finns det mer så här kladdsport? Alltså, jag vet inte om peta är liksom ett. En ledtråd. Martial arts. Typ. Fan, jag har kanot i huvudet av någon jävla anledning.
Jag vet inte. Alltså min gissning skulle vara brottning, men det är för att jag inte kan komma på något mer specifikt. Liksom. Nej, man ska ju säga brottning då. Tycker du? Annars kan vi börja kalla det för det. Mm. Ja. Men vi säger så. Men då låter vi de andra komma in. Ja. Och det låter ju väldigt... Välkomna. Hej. Ja, har vi svar på? Ja, vi börjar på första platsen. Och det var Thomas tvivlaren som tvivlade på Jesus uppståndelse. Sen har de 8 lemmarna sport. Och där är vi inne på att det är kampsport. Asiatisk kampsport. Vilken... kan vara. Jag kan säga några jag tror att det inte är som jag håller på med, men jag har ingen liksom. Nej, vi kommer inte på med asiatiskt heller. Nej, vi har varit inne på krav maga och capoeira. Det kan vara någon av dem. Men ska vi ta någon av dem? Ja, vi gör det. Jag kommer inte på något. Ska vi ta capoeira? Den känns ju som att man måste ha 8 lemmar för. Ja. Ja, det säger capoeira. Okej, vad säger Jussi? Ja, där har vi fått in svaren kring te. Det är grönt. Det vanligaste japanska teet från vad jag kunde se. Så där hade ni båda rätt. Sen, vem tvivlade på Jesus uppståndelse? Mycket riktigt, Thomas tvivlaren. Det finns någon berättelse om att Jesus, för att bevisa att det verkligen var han, så fick Thomas peta i hans hål från korsfästelsen. Och han hade ju blivit stucken i sidan, så han fick bara peta med lilla fingret. Sen den här sporten, det är ju lite krångligt. 8 lemmar. Bishbjörn var lite inne på hur många lemmar man som bäst kan ha, om det är 5 eller 6 om man har tur. Men den sport vi var ute efter var Mai Tai, eller thai-boxning. Där man räknar 8 lemmar utifrån att man har 2 händer, 2 armbågar, 2 knän och 2 fötter. Totalt 8 lemmar som man får fightas med. Så det var thai-boxning vi var ute efter. Mm. Vad är ställningen nu då? Då har vi Bishbjörn på 7 poäng och sarxistgarinisterna på 11 poäng. Då kommer vi till Mattelinis egen tävling som heter Mattelini eller musikal. Och, förutom att vara sjukt cool i en bak och fram den keps, då har Mattelini fått komma på lite egna förslag. Vi har tagit korta textsnuttar ur riktiga musikaler och vi har låtit Mattelini komma på lite texter till musikaler. Och här kommer ni få 1 poäng för varje rätt svar, alltså om det är Mattelini eller musikal. Och det är 6 stycken texter, så det är 6 poäng man kan få totalt. Här har ni ju chans att ta in nu då, Bishbjörn. Och vi kommer vilja höra sarxistgarinisterna först, men ni ska få se alla fantastiska texter först. Skulle vi hoppa eller hur var det? Ja, när ni har fått med er lite texter sådär, så ja. Hoppar ni över och så får ni diskutera. Yes, jag har. Ja. Så. Hur mycket sjuka texter finns det i musikaler och hur mycket sjuka texter finns det i Mattelinis hjärna egentligen? Vad tror ni? Men gud. Ja, det här är min sämsta grej, för jag ser inte några musikaler.
Men man får in i Martin-Linnes hjärna, det är det man får. Ja, exakt. Vad fan. Jag känner inte heller igen. Om vi börjar på första. Ja, jo, jag vet. Jag försöker med att få texten här. Den är så specifik, så den tror jag inte hon har kunnat på. Nej, jag tror inte heller Mattelini har skrivit den. Det känns... Nej, alltså, jag vill också säga att det är musikal. Tvåan. Det låter ju så lite som en låttext. Men... Ja, jag vill också, jag vill säga att tvåan också är musikal. Trean. Jag måste se vilka. Vänta, jag måste få titta på de andra också. Så jag liksom, det finns jag ingen så här. Det kan vara sex stycken eller ena sex eller ja, andra. Ja, precis. Tre, jo, jag vet. Men jag vill ändå liksom se. Så trean och fyran påminner om varandra lite tycker jag. Så någon av dem tror jag är påhittande i alla fall. Ja, precis. Och jag, så... Jag vill säga att fyran och sexan är påhittade. Och att alltså de Mattelini? Ja, jag vill säga att fyran och sexan är Mattelini och resten är musikaler. Mother's womb in your hair. Ja, för det är för sjukt för att hitta på. Alltså, det är för... Vet. Eller vi vet inte hur sjukt hennes hjärna är, det är det. Nej, men det är ju Mattelini. Hon är ju så söt. Jag har så svårt att se henne komma på så många av de här. Ja, precis. För de enda jag liksom i mitt huvud kan se Mattelini komma på av de här, det är ju fyran och sexan. Hon är för oskyldig för allting annat av det här. Ja, vi tror det mest. Ja. Ska vi köra på det? Ja. Ja. Mm. Så vilka ettan, så det var musikal, tvåan? Musikal, trean musikal, fyran Mattelini, femman musikal, sexan Mattelini. Ja. Okej, men då flyttar vi över de andra. Eller så. Så Bishbjörn, vad går ni på? Går ni på att ni kan musikaler? Går ni på att ni kan Mattelinis sjuka hjärna? Eller vad går ni på? Alltså jag tycker att jag kan musikal, men jag känner inte igen en enda. Ska vi säga det vi skrivit eller det vi pratar om? Ska vi säga det vi pratar om? Ja, då gör vi det. Vi säger att alla är riktiga musikal. Ja. Men att femman är äcklig. Fruktansvärt. Är det musikalen äcklig eller så är Mattelini äcklig? Är det där ni säger? Nej, jag kan bara säga texten. Ja. Texten. Vi håller oss där. För den som är ansvarig. Ja. Jussi, vad säger du om det här? Ja, där säger jag att ettan, I'm waiting for my porno to load, det är en musikal. Mycket riktigt. Mattelini kan berätta vilken och handling och kontext. Tvåan om The Old Chinese Man. Det är också från en riktig musikal. Mycket riktigt. Tredje, Still Standing Here. Det är Mattelini. Fyran, att inte hänga ut sina lakan allt för länge. Mattelini. Femman. om att fortfarande ha Still a Smell of Your Mother's Womb in Your Hair. Det är Mattelini. Men Mattelini. Vi kan ha fått lite hjälp av redaktionen. Men det kanske. Vi skyller allt på henne. Precis, hon har fullt ansvar för det här. Sista då om att se sig för innan man går över gatan, det är Mattelini. Så vi fick två poäng där till Bishbjörn och
en, två, tre, fyra. Om jag inte räknar fel. Till Sarkis Garinista. Jag kan säga den första. Ja. 9-15. Den första var ju från Be More Chill. Och den andra var från Little Shop of Horrors. Kan jag se här i Mattadinis facit. Ja, snyggt hörni. Då har vi ju kommit till en annan välkänd del som kommer fortsätta följa med oss. Det är ju enkäter, eller vad tycker egentligen FF-discorden? Och jag har två frågor till er här nu och ni kommer få med er dem direkt. Och där får man poäng för rätt svar. Och är det så att det är någon fråga om procent eller antal, då vinner den som är närmast. Och först så undrar jag, hur många procent har svarat på frågan? Det är än så länge 34 stycken som har svarat. Förknippar ordet Hamilton med just musikalen. Tänker vi när vi ändå pratar musikaler här. Vad procent förknippar det med musikalen? Och vem på servern tror folk har störst sannolikhet att ta på sig något från guldfynd? Då vill vi ju höra ifrån Bishbjörn först. Om det är 34 stycken som har svarat. Jag tänker typ. Vi hade ju ett litet watch party. Men det är inte ens säkert att alla är där. Kopplar ihop dem. Liksom. Nej. Men jag tror att alla. De svarade. Men jag, alltså jag tror ändå att det är max 30%. Ja. Fast inte det finns mer. Ju ändå ganska mycket Hamiltonigt. För det har varit en jävla meme också i några år. Med Alexander Hamilton. Mm. Vill ni för övrigt höra kanske hur frågan var formulerad? Så att ni faktiskt får vilka alternativ det fanns. Jättebra. Ge mig 2 sekunder. Jag är lite efter. Jag måste logga in. Här. Vad förknippar du Hamilton med? Musikalen, Jan Guillous spion, folkpartisten Carl B. Hamilton eller F1-stjärnan Lewis Hamilton? Aha, ja, men då är det nog mer. Ja. Alltså det är säkert några som har Guillou. Vad roligt att han också heter Carl Hamilton. Han... Ja, det är ju minst en person som har svarat Geo. Det är säkert någon som har svarat de andra två också. Men i så fall är det nog ganska många som har svarat. Alltså då tror jag jo, att det är 50-60% eller ännu mer. Ska vi säga typ 55%? Ja, 59. 69, nej men 59. Vänta. 59%. Ja, och vem tror ni är störst sannolikhet att, vad tror folk att det är störst sannolikhet att den har på sig något från guldfynd? Alltså snackar vi procent eller en person som... En person, vem har fått flest röster när jag har ställt den här frågan? Okej, okay. Oj. Alltså guldfynd är ju... Alltså jag hoppas att det här inte tas ur kontext och att någon blir offended i tv-soffan. Men guldfynd är ju ändå så här billigt. Och vem har vi som är lite så här medelklass? Är lite billig. jag tänker också så här, vem har smycken? För att om man har en person som har smycken, då har man ju säkert smycken från guldfynd också. Mm. Alltså typ, jag använder ju typ inte smycken, så därför har jag inget smycken från guldfynd. Nej. Så skulle jag ha det. Nej, Sim, jag har ju heller inte någonting. Inte för att det syns, men... alltså, vågar man säga Plisi? För hon är ändå ganska mycket smycken, men det behöver inte vara från guldfynd. Men då är ju frågan om folk tror det eller inte. Det är sant. Jag kommer inte ihåg. Ni ska ju svara det ni tror att servern tror. Precis. Ja, ni ska ju svara det ni... Vi själva tror. Nej. Men vi kan ju försöka avgöra om andra tycker som en själv. Okej, men vem har mycket smycken på sig som syns? Rent spontant så tänker jag på Plisi. Ja,
Jag tror att jag tänkte typ på Mattelini, men hon kanske inte har så mycket smycken alls. Nej. Hon har ju mest såna här japanska kläder på sig. Jag har också tänkt på Hunter i det här, men jag ser ju också Hunter väldigt sällan i bild. Jag kan inte riktigt avgöra. Jussi då. Jussi. Då har jag halsband på dig nu. Kan det vara en kille som har så här guldfyndklocka typ? Hon räknas det som smycke. Gud vad vi drar ut på det här. Nu skulle du vilja ha ett svar. Okej. Men tänker du rent spontant? Jag tänker Plissy. Ja, men vi kör på Plissy. Ja, Plissy. Okay, då flyttar vi in de andra. Så. Har ni några svar? Vad tror ni? Ja. Ja. Hamilton så tror vi att ganska många har svarat Gio för att jävlas med musikalfantasterna. Men vi tror att 50% har svarat på den skalan. Mm. Och guldfynsauran, den ger vi till LK. Mm. Har vi någon motivering till guldfynsauran till LK? Ett, hon har en guldfynsaura. Två, hon är den som skulle bli mest provocerad av att få den titeln. Ja, då kan vi gå igenom lite här. Jag skulle vilja säga att det har varit ganska jämnt där. 59% mot 50%. Det är 53% som har röstat att de... Jag tror också att vi tänkte rätt där, att det är några som har skrivit Gio för att jävlas. Det tror jag absolut. Bland annat Nisse. Absolut. Då ska vi se här. Jag går igenom lite svar på vad folk har röstat på egentligen. Någon har varit lite diplomatisk där och röstat på samtliga konfirmerade. Jag har en röst på snackbar. Mycket. En röst på stinser. Stinders menar jag. En på såpis. En på nobis. En på soyboy. En på nisse. En på frufin. En på kattbjörn. Som passar, en på tia. Nu kommer vi in på två på Mattelini, två på bischen, förvånansvärt nog då två på gugge, två på snärran, fuck you, tre på hunter. Vi har fem blankröster, men vi har ju hela sju röster på den som blir absolut mest offended för det här, LK. Ibland röstar man ju kanske mer för att göra någon lite upprörd än... Eller på guldfysauran, det tror jag absolut. Ja, det kan, man kan gå på känsla också. Mm. Då hörni, har vi kommit fram till, eller vad har vi för ställning i syn? Det står 9 till Bischbjörn och 17 till Sarxistgarinisterna. Och jag måste säga, bra jobbat båda lagen. Det är svåra frågor. Jag vet inte om jag hade kommit upp i några poäng alls nästan. Jo, eller ja, jag hade inte fått minus i alla fall, måste jag säga till mitt försvar. Redaktionen är inte idioter, men vi är fan inte smarta heller. Det står vi för. Och vem hade kunnat veta att Mattelini är så sjuk i huvudet? Men nu kommer vi fram till kvällens sista del. Och Under Pressure idag handlar om att ni kommer få se en mening, eller ja, en liten bit av en låttext. Och vi vill veta vilken låt är det här. Och som vanligt kommer ni få en minut på er. Ni kommer få passa. Om ni inte vill, det är ingen minus för det. Men vi vill veta vilken låt. Och då är det också korrekt låttitel som gäller. Och jag skulle vilja att Bischbjörn börjar ändå. För att det är lite mer spännande så. Ja, är det någon av er som känner att det här är eran grej? Förlåt, jag fick en blackout. Vad var det vi skulle göra?
låttexter. Och jag tänkte så här bara, ja men det tror jag att jag är ganska bra på. Och sen så bara kände jag så här, illmåendet växa i kroppen av nervositet. Jag kommer ju vara otrolig på det. Men jag kan köra på det. Jag mår väldigt dåligt, men jag tror att jag kan. Det är okej. Kom inte bort gruppen, att ta inte för lång tid på det. Om är det så att du känner att nej, men jag behöver passa, så passar det inga minus för det. Precis. Sweet. För det är väl så att det kommer gå om också om man går varvet runt liksom. Ja, absolut, men vi har väldigt många, men vi kommer absolut gå om, det skulle vara så. Yes. Mm. Känner du att du är redo? Ja. Jussi, är du redo för att rätta det här? Händerna på täcket höll jag på att säga. Ja, jag tror det. Ja, men då säger jag, du kommer se en text. Jag vill veta vilken låt det är. Klara, färdiga, kör. Jag vill vara din Margareta. Hey Jude. Ta mig till havet. Pass. Pass. Every step you take. Ida sommarvisa. Halleluja. Pass. Wannabe. Du gamla Lucia. Slut där. Alltså grymt jobbat. Måste så jag säga. Jävla bra är du. Kvinna. Snyggt. Ja, riktigt snyggt. Jag är grymt imponerad. Mm. Ska vi se här om vi plockar in saxistgarinisterna här. Se vem som ska göra det här. Så, vem av er ska på låttexter hörni? Ja, alltså jag är ju van på att tanka den här grenen. Så att jag tar den här. Ja, tror du att du har en lagkamrat som blir lika arg den här gången? Nej, det tror jag inte. Han är snäll och pedagogisk. Jag har också skjutit över ansvaret på Gar nu, så får jag skylla mig själv i så fall. Gar, du har gjort det förut. Du vet att du får säga pass och du vet att du har 60 sekunder på dig. Ja. Du får se en låttext. Jag vill veta vilken låt. Och kör vi. Pass. Vad pass? Det tar mig till havet. Pass. Pass. Every breath you take. Du ska inte tro det blir sommar. Halleluja. Pass. Pass. Du gamla du fria. Pass. Då går jag ner i min källare. Toxic. Pass. Slut! Fan. Mm. Ja, men då ska vi säga här, Jussi, innan vi ger dem rätta svar, alltså innan vi ger slutresultatet, så vill jag veta lite, vilka låtar var det här egentligen? Ja, vilken bra fråga. Då hade vi ju Sol, vind och vatten. Ja. Vi hade Hey Jude, Beatles. Ta mig till havet. Thinking out loud. Ja, lite Ed Sheeran. Såklart bra vibrationer med Kiki Danielsson. Ändå inte pinsamt att inte ta den tycker jag, utan det känns ändå okej om man inte tar den. Sen hade vi Every Breath You Take.
Idas sommarvisa heter den. Halleluja. Det är precis. Hoppar vi över den nu? Ja, den kom. Jag tog bort den. Så. Okej, okej. Svag. Wannabe. Sveriges nationalsång eller Du gamla du fria. Living la vida loca. Då går jag ner i min källare. Gimme more med Britney Spears. Gör det igen för oss Markoolio. Dancing on my own. Ja, det var så långt vi hann. Men alltså, fantastiskt bra jobb från båda lagarna måste jag säga. Och hur många rätt var hade de egentligen? Det var, om inga misstag gjorda, så är det 5 rätta svar till Sarxist-garinisterna. Och hela 6 rätta låtsvar hos Bishbjörn. Mm, och då blir slutresultatet. Det står Bishbjörn 15 poäng. Bra jobbat. Och Sarxist-garinisterna 22 poäng. Bra jobbat. Så fantastiskt höga poäng hörni. Ni är sjukt duktiga. Ribban ligger liksom. Det blir riktigt svårt för de andra lagen att tävla med er sen, känner jag. Speciellt när de ska se skurt säga fitta hela tiden. Det kan också vara ett jävla psyk. Jag mutade mig en gång och skrek fitta rakt ut. Och sen kom jag på att jag har grannar. Det hjälper inte att ni inte hör om jag bara skriker. Men det var jävligt bra jobbat. Bra. Ja, tack så jättemycket. Grym första match. Och tack för idag allihopa. Tack Jussi, tack Limpan. Ni är grymma. Och tack Hamza. Tack för god match. Tack.